har vi kommit in i maj, och maj är ju en fantastiskt rolig månad för alla oss som tycker om att fiska havsöring. Havsöringen kommer vara här nu i Luleälv hela maj ut, men även en bit in i juni. Där höger med fisk. Perfekt. Oj, oj, oj. Direkt. Höger där. Jag får en öring där till och med. Så. Där, ja. Där och där. En fin Luleälvsöring, 61 cm. Alltså det jag tycker är så roligt är då att när vi fiskar på det här sättet som vi gör, vi sitter och håller i spön, alltså vi är med hela tiden när vi trollar. Från när fisken hugger tills att vi har den i båt. Förmiddag och eftermiddag brukar alltid vara bäst. Nu när det är fint och klart vatten, då brukar jag tycka om att fiska med klara färger. Till exempelvis grön, krom. Men nu kommer jag gå över till en signalfärg. Självlysande gult nästan, orange. Nu ser jag att det är en lax. Och sen när det blir mörkare i vattnet, då går man över till lite brunare färger också.